Det är väl lite orättvist på så sätt att inte alla får åka till sådana här platser och uppleva det som ja, jag och andra får göra. För att om det hade varit så hade ju alla blivit världsföräldrar. Så hela vår uppgift ikväll är att försöka förmedla känslan till de som inte har möjlighet att åka till de här katastrofområdena. Vad skulle du säga var den starkaste upplevelsen på Filippinerna? Om du kan plocka ut någon, jag förstår att det är svårt. Men... Ja. Nej, men min starkaste var att jag hängde med en liten flicka där som hade förlorat 2 syskon och en mamma. Och henne var jag med i 2 dagar. Sådär. Så att det var absolut det starkaste minnet. Och sen är det väldigt lätt att man ändå börjar tänka på sig själv eftersom man själv har barn. Det blir ju så. Utan att vara själv så blir det ett sätt att förstå hur hade det sett ut om vi hade bott där. Om min son hade förlorat ett syskon och sin mamma. Alltså det blir ju så. Och det blir extra starkt då. Ja, men det var länge sedan jag var så nervös. För att jag vet ju hur viktigt det är att vi får många värdföräldrar. Får vi många, då kommer fler barn överleva. Får vi några, så kommer några till överleva. Men den här större insamlingsresultatet gör att vi kommer påverka siffran. Som idag då är att den senaste siffran är att 11 barn som inte ens har då fyllt 5 år dör varje minut. Så då kan man bara räkna ut under den här intervjun hur många barn som dör. Mm. Så det här resultatet ikväll är ju så mycket viktigare än en tittarsiffra på Let's Dance. Så det är ett nytt sätt att göra tv för både mig och René ikväll egentligen. Ja då, slutligen. Är det kul att jobba ihop igen? Ja, men det ska bli kul att jobba ihop. Det känns som att nu när vi har hållit på så blir det ändå lite som ett förhållande. Man pratar med varandra på ett annat sätt. Så man är lite nervös och... Det är skönt att man har varandra i det där. Man tar inte så här hänsyn till hur man låter eller hur man ska vara. Utan det är mer så här, hur ska vi göra för att det ska liksom bli det där resultatet som alla hoppas på. Så det känns naturligt och bra. Ja, en lyckad engångsgrej. Ja. Sen vi hoppas att vi kommer tillbaka nästa år såklart. Men än så länge så är vi sams. Men klockan är ju bara 10:10, va? Ja, vi får se hur det är vid lunch.